Här kommer, och där kommer Thomas. Står du micken där? Välkommen fram. Anders får börja äta. Thomas, hur känns det? Det känns bra, tycker jag. Ja. Det satt idag i alla fall, så det är bra. Det satt idag? Yeah. Det lät precis som att det kanske har varit, inte har gjort det tidigare, eller? Jo, det har gjort, men det är ju hela tiden små grejer hela tiden. Ja. Temperatur på fisken och hur länge och fixa och dona liksom. Ja. Hur många gånger har du gjort den här rätten innan? 38. Så pass? Nej, 5 gånger har jag tränat faktiskt. 38. Jag tänkte först 4 om det blev 5. 38 hade varit ett rekord. Ja, det hade varit. Även om man har 43 så kan man ändå köra. Vad var det som gjorde att du valde att göra den här rätten? Är det någonting som du har förkärlek till? Eller är det... Ja, absolut. Äpplen och gurkan är jättegott och havskräftan. Äpplen och gurkan och havskräftan är jättegott. Äpple, gurkan och krassen och pepparrot. Liksom. Det är väldigt vad har du i dem där? Havskräfta, citron, kajenpeppar, grädde. Ja. Sen har jag ångat dem, sen friterat dem. Ja. Och sen lökarna har presserat och bakat. Kräftan verkar också väldigt varsamt tillagat. Varsamt tillagat. Stekt på en sida bara 30 sekunder i skirat smör. Bara. Stekt på en sida i 30 sekunder i skirat smör. Mm. Och hällflundran faller på precis isär sådär. Ja, det blir riktigt bra då för att säga. Jag är riktigt nöjd med det för att säga. Det är ju idag man kan sätta den. Ja, det är idag man ska sätta den. Så gör jag faktiskt. Så att, är det här någon slags lök? Ta silverlök och så karamellisera det i grytan. Med lite smör bara. Och sen mixen. Saltpeppar, lite socker såklart. Skåne. Då tar jag min tur. Såsen ser ut som någon typ av kräftsås. Kräftsås, havskräft från gurkvatten, yoghurt. Är det. Havskräftsås med... Jag ska köpa det. Nej, man vill ha på det skeden tänkte jag. Jaha, förlåt. Gurkvatten också, så jag använder hela gurkan. För en liten fräschör där med gurkan. Och jag gott och nöjd genom mig med lite syra i. Sen smakar det så tungt. Men är det kombinationen, du säger, det är kräftan, gurkan, löken, det är det du har, det är grunden i din... Ja, det är ju, jag kom tillbehöret jobbar jag fram först, sen tillsätter jag oftast proteinet i efterhand. Liksom. Mm. Men du har hållit heller från en rätt neutral... Ja, det har jag gjort. Jag har gjort för att andra ska börja gå upp till just äpplen och gurkan, liksom, att det bryter fram med och pepparroten och krassen och den torkade löken. Så hoppas det smakar bra. Ja, jag tycker det är fantastiskt det här med lilla friterade bollen här och sötman från löken är väldigt behaglig. Så har du en liten kräm under. Dill och pepparrotskräm. Emulsion med brynt smör i. Vi har sett idag att det finns det är väldigt många som använder hyfsat många olika smaker fast man hittar en linje som är väldigt behaglig och huvudråvaran har blivit väldigt väl omhändertagen av många matlagare och även i ditt fall är det ju perfekt tillagad hälleflundra. Ja, det måste jag säga. Alldeles, tack snälla. Stort gratis. Tack till hälleflundra. Ja, hälleflundra var bra. Nej, men det gott, trevligt, fräscht, precis som du sa. Trevliga kombinationer. Mm. Nu gör det precis för dig som för de andra att lycka till helt enkelt. Tack så mycket. Tack. Applåd för Thomas.